Är något speciellt att hoppa eller? Hur fan kom du upp? Vad är det som är så kul? Hur fan kom du upp? Jag vet varför du kom upp. Jag var säkert där. Nej. Alltså seriöst? Hur gör du för att komma upp? Det finns ju ingenting som... Alltså... Den där ficklampan gör ju inte så jävla mycket. Ja men duck... Ja, naha, där kommer... Men... Huh?